Frågor om en fest Vem hade fest? Och var var festen? Min kompis Oskar hade fest hemma i sin lägenhet. Varför var det fest? Oskar hade fest för att han hade fått ett nytt jobb. Vad tog du med dig till festen? Jag tog med mig en present till Oskar och en flaska vin. När var festen? Den var för två veckor sedan lördagen den 6 mars. Hur många personer var där? Oj, jag vet inte. Kanske 40 personer. Vilka var där? Det var mest Oskars vänner där, men också hans tre bröder och två systrar. Vad gjorde ni på festen? Vi dansade, pratade, åt och drack. Vad fanns det? på festen. Det fanns många trevliga människor på festen. Det var en tjej som spelade gitarr. När slutade festen? Jag gick hem vid halv två men jag hörde att festen var slut vid fyra. Vad var tråkigt på festen? Det var tråkigt när jag tappade ett glas i golvet. Vad var roligt på festen? Det var roligt att träffa så många nya människor.